Jag tänker på hur beroende vi är av vatten. Det är fascinerande att se hur det alltid hittar sin väg. Genom sjöar, bäckar och åar, hela vägen ner i mitt vattenglas. Jag följde vattnets väg med min kajak genom Oxenåns avrinningsområde från Vallentuna sjön ända ut i Mälaren, varifrån fler än 2 miljoner människor får sitt dricksvatten. Vi är idag 6 kommuner som gått ihop för att säkerställa bra vattenkvalitet i Oxenåns avrinningsområde. Området har många vackra sjöar och vattendrag. Men det finns problem. Vi arbetar bland annat med att minska övergödning från jordbruket till vattendrag och sjöar genom att gräva dammar och sprida kalk på åkrar för att binda näringsämnena i jorden. Ett annat exempel på åtgärder är Edsån, som har grävts om för att återigen få ett slingrande lopp och på naturlig väg rena vattnet på sin färd mot Mälaren. Det är viktigt att staden samverkar med naturen och dess sjöar och vattendrag för att skapa goda förutsättningar och livsmiljöer för människa, djur och natur. Utsläpp från bland annat stadens dagvatten, industrier, jordbruk och djurhållning kan ha stor påverkan på våra vatten med konsekvenser som miljögifter i fisk och algblomningar. Det är viktigt att även du är med oss och värnar om våra vatten. Det finns val i din vardag som kan ha stor påverkan på hur vattnet i din omgivning mår. Visste du att vattnet i dagvattenbrunnen ofta leder till närmaste sjö utan att renas? Tvätta därför inte bilen på gatan. Övergödsla inte i din trädgård. Och försök ta hand om ditt dagvatten så att det kan filtreras genom marken. Med så många människor koncentrerade på så pass liten yta är varje insats betydelsefull. Vattnet hittar alltid sin väg men kan ibland behöva vår hjälp. Gå in på oxunda.se för att läsa mer om vad just du kan göra i din vardag för att hjälpa till och värna om våra vatten.